Jag går och sitter. Har du smörgås in i bilen? Nej, nej, nej. Det är ju falsk marknadsföring att stoppa allting i BH. Jag har tågstycken för de små grejen igen. Men det ger ju mina kroppsen! Men vad fan, jag kan väl inte dra för du inte har reda på det. Men du sa ju skulle ju ha det här för att dölj bäven! Ja, men den där bäven, han håller jag flott. Vad är det här för någonting? Va? Det är ju puttstycken åt små nipplar, tjej. Putsa mig hit och putsa mig dit, rutt! Då tar jag nästa påstuk. Det här är fan inte en bäver. Det är åt däcka. Är det åt däcka? Jaha. Ja, hon drittar inte helt spratt och dricka. Hon går så svamlut. Men den här skon, här går ju inte. Är du tokigt? Den här Helle Hansen outfiten du har. Nej. Jag kan göra det med herrutförande. Det kan det, ja. Du har gjort den själv. Ja. Och hon har för herran. Hon för herran. Jag ger persluga, men ni använder det som fitta. Eller ja. Har fusklappen där. Hon tror det här skämt. Tror du en själv det? Jag tror en själv. Kan inte prata. Vad är det? Ja, men hon var visst det är på mig. Jag har sagt att hon rör Chevrolet. Och hon påstår att det är en annan. Vad påstår du att det är då?